Beskriv låten i tre ord. Bombastisk. Fantastisk. Skön. Är den skriven för Melodifestivalen? Ja, det är den. Okej. Okay. Det var inte det från början. Men det blev det när jag la på ett pianintro och sen så bara svällde det på och blev, ja, det blev den här bombastiska saken. Ja. Vad är det sista du gör innan du går på scenen? Jag borstar tänderna. Okej, okay. Röstar du fjol på någon låt? Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde jag. Jag röstade på Torsten Flink och Björn Ranelid. Mm. Vad är ditt första intryck, första känslan efter att ha genomfört första repet på scenen för folk? Det är så total glädje. Det är så, jag trodde det skulle vara så kul. Jag ville spela mer. Man tänker på man blir så jävla, man blir så fruktansvärt avis. Det var inte så länge sedan jag tänkte, fan, är snygg, lång och så har han säkert en stor ballfjol också, den jäveln. Det brukar alltid vara så. Ja, men jag måste nog faktiskt säga gitarristen i Electric Boys, Conny Blom. Mm. Han är så oförskämt snygg. Och så han är det att han spelar gitarr så jävla bra, så är han jättesnygg. Och så har han förmodligen jättestor kuk också. Det är svinigt. Vilken kroppsdel är du mest nöjd med? Vilken kroppsdel är jag mest nöjd? Mitt struphuvud. När var du full senast? Igår. Vad är du för favoritgodis? Geisha. Mm. Favoritsvordom? Alltså min favoritsvordom, den är inte svensk, den är fransk. Mille diable. Alltså inte säger man jävlar, men i Frankrike säger man tusen jävlar. Ge ditt utseende ett betyg på en skala från 1 till 10. 6. Vad ska Ralf Gyllenhammar ha på sig för några kalsonger på lördag när han tävlar? Han ska ha på sig Frank Dandy. Färg? Svarta med vit, med tigerfärg för svarta och vita. Okej. Okay. Vad gör du när ingen ser på? Jag pratar med mig själv. Mm. När såg du porr senast? Oj, det var länge sedan. Det var under Tysklandsturnén i... När var vi i Tyskland? I november faktiskt. Okej. Okay. Vad är det bögigaste du har gjort? Det bögigaste jag har gjort? Det är ju... Nu har jag en sån... När jag blir full så hånglar jag alltid med män. Just det sättet blir det alltid så. Men det bögigaste jag gjort... Det bögigaste jag gjort var att jag var på en gaybar i Göteborg. Inga pengar. Så jag sålde mig lite där, så jag lät en homosexuell man känna på mitt könsorgan, så fick jag en öl. Är det någonting som kommer upprepas på lördag? Ja, jag tar pengarna slut så var alla medel tillåtna. Vad är det första du skulle göra om du var tjej för en dag? Hålla ner då. Vi ser hur det känns. Och vem går till final tillsammans med dig på lördag? Mitt ego. Vem är bäst i startfältet? Amanda Frondell. Jag gillade verkligen den låten. Den sista låten i första... De här, vad heter de nu? Michael Finer och Kajsa. Ja, precis. We're Still Kids. Ja, den tyckte jag var riktigt bra.